Har ni snabba reaktioner? Så där är ni reaktionssnabba. Var det en fråga? Ja. Ja. Jag har jävla sen tändning. Okej. Okay. We're safe. Det är lugnt. Yes. Okej. Okay. Men så kommer jag stå mellan er två då. Okej. Okay. Det är ett spel. Ta i dig. Man får strömma det. Ja, jag får titta ännu. It for alla. Det är superkul. Okej? Det är superkul. Så här går det till. Jag sätter igång, trycker här. Så kommer det att blinka rött ganska länge. Och låta alltså konstigt. Nej, den där i mitten. Okay. Ni verkar lite nervösa. Ja, det här är något som gör ont. Den här. Jo, det är smärtsamt. Och, det är jag. Ja. Alltså. Vilken är bättre hand? Alltså, hörde man hjärtfel? Man får inte vara med då. Okay. Har du hjärtfel? Har du hjärtfel? Det ser vi väl just. Ja. Det blir på samma gång bättre TV och radio. Ja, ja. Okej. Vilken är bättre? Alltså, berätta nu ännu, jag har inte varit med. Okej, så man trycker här så blinkar det rätt och låter. Eller hur låter det, Fredrik? Inte så. Okej. Och sen slutar det och då blir det grönt. Och då gäller det att trycka snabbt som möjligt. Den som trycker snabbast får inte stöd. Men alla andra får. Jag tror det. Och då är frågan, tar vi det one off eller bästa av tre? One off, det låter. Emma sitter och räknar. One off, bästa av tre. Okej, vi testar en gång. Okej, och så ser vi. Okej, förlåt. Hur är det man trycker för tidigt får man ströt? Då får man extra mycket, det är det som är det roligt. Är det så? Jag har tryckt just. Det har inte börjat ännu. Okej, men alltså det är så. För se, om du kör så här och sen trycker man. Så då får man stöd. Nej, de trodde att jag hittade på. Jag måste visa. Inte fick du alls stöd. Jag fick på riktigt. Nej, hon fejkar. Kan vi kolla? Jag fattar ingenting. Kolla Emmas min. Men jag fattar inte på riktigt. Okay. Jag trodde att han hittade på det. Okej. Yes, är ni med? Så som sagt. Alltså, vad ska vi göra? Bara trycka. Okej, när det blir grönt så ska man trycka. Bullshit. Nej, du ska. Om du gör det så stöd. Okej, är ni med? Tryck inte nu. Där, nej. Fuck! Okej, är ni med? Ursäkta. Jag vet att det här har. Kom igen, Lisa in och. Oj. Ett, två, tre. Nu får jag städa dig då. Aj! Vem fick inte stöd? Fick du stöd? Han fick stöd. Men du fick inte. Jag har sen tändning. Det är nog helt. Alltså, det finns ingen regel. Alla får stöd på det här. Men han fick inte. Han var snabbast. Varför fick. Därför att jag har hjärtfel.